Tjena! Tjena! Det här känns fortfarande sjukt konstigt att säga, men jag ska gå college i USA. Men jag tänker att vi tar det från början. Yeah, it's always been Dane, always the same. All about the same girl and the same pain. Now I got two girls with the same name. Wait, I'm feeling myself. See, it's been a whole week and I can't even tell. Right between going to heaven or going to hell. Feel like I'm stuck in a cell. Told me I'm selling my soul, are you selling yourself? I feel like I'm walking on shells. What should I tell? Feel like Adele. Feel like my hands in a nail is a way that they want me. Stay quiet and keep to yourself. Maybe we're living in hell. Maybe it's all in our minds. We're all in better in time. You have no vision, you're blind. And lately I'm losing myself, now I'm harder to find. I feel like I'm stuck in a bind. Feel like I'm stuck in a vine, looping a day at a time. Wake up, you're working at nine. Why are we told never get out of line? And why would I think you would ever be mine? You never gave me a sign, and now you're the one that I'm leaving behind. Running from something that's bigger than I'm so sick of nothing, wanna be something. Sausage McMuffin, just to ease the pain this morning while my stomach's rumbling. Minimum wage, another day that I can't pay. Nothing stuck in fucking gray. You ain't going me, I'm like... Okay, allting började egentligen så här. För 2 år sedan så scrollade jag lite på Instagram och såg en intresseanmälan. College USA. Och jag bara, det där vore ju nice. Så som den nyfikna, vad var man då, 17-åringen, 16-åringen, så klickade man in på den där. Jag fyllde i den. Så var det ingen mer med det liksom. Sen gick det 2 veckor. Fick man ett svar, ett mail. Det stod, hej Daniel. Såg att du var intresserad. Vill du snacka på Skype? Vi bokade in ett Skype-möte med en agentur. Det gick skitbra. Jag blev bara så jäkla peppad på hela grejen. Det vore sjukt kul. Jag har liksom alltid känt att jag ville ha gjort någonting annorlunda. Liksom inte bara plugga här i Sverige. Utan någonting annorlunda. Och framförallt utomlands vore det ju helt sjukt liksom. Och efter det där så blev jag bara sjukt peppad. Man hade liksom en morot att jaga efter. Och vi hade inte riktigt tagit beslutet än heller. Men sen hörde en annan kille av sig. Den här killen. Emil Kumlin. Och jag snackade med honom. Och sen blev det att jag skrev på för honom helt enkelt. Och han skulle då hjälpa mig i hela processen. För det är en sjukt, sjukt lång process. Och såklart efter snacket med Emil så var det så här, vi måste tänka igenom beslutet, det är ett sjukt stort beslut som ska tas. Och det var bara liksom tänka, snacka med familjen och vi kom ju fram till det att jo men det här är någonting jag vill göra. Alltså vad är det värsta som kan hända? Och det var bara hoppa ut för stupkanten och se vart det leder liksom. Det värsta som kunde hända det var ju att ja, men jag bestämde mig för att nej, men jag vill inte och då är det bara hoppa av. Eller att när man väl har bestämt sig, man har åkt dit, så är det bara att åka hem. Liksom. Och det är någonting jag alltid försöker bära med mig. Att om man ska göra någonting utanför sin comfort zone, någonting som är lite jobbigt, då är det bara att tänka, vad är det värsta som kan hända? Sen var ju då hela processen igång. Och det första man skulle göra, det var ju att fylla i olika grejer. Jag skulle göra en highlight-video, för det är främst fotbollen jag åker dit för. Liksom en highlight-video där jag visar mina fotbollskvaliteter. Överlag, alltså allting. Vi har gjort 2 stycken så jag kan länka dem i beskrivningen här nere. Så kan ni gå in och kolla på dem om ni inte har sett dem helt enkelt.
Och när vi hade tagit beslutet, alla papper var inne, då kom den jobbiga biten kan man säga. Det var dags för att ta ett prov för att se, ja men ens engelska kunskaper. Typ som högskoleprovet fast för amerikaner. Och jag kan säga att det är det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv. Jag pluggade som satan. Fick hem en sån här tjock bok med 2000 sidor på hur man kunde plugga. Och det var som matte, läsförståelse, ordförståelse typ och meningsbyggnad typ. Så skulle man skriva en essay på typ 4 timmar. Så det var i Stockholm. Jag hade pluggat. Kände att det kan inte vara så jävla svårt liksom. Det var fan det var det svåraste jag gjort i hela mitt liv. Alltså, tänk er matte 5, tänk er, alltså det var så fruktansvärt svårt. Så jag failade i det då, och man behöver det för att komma in liksom. Så jag gjorde det en gång till, failade igen, och jag tänkte, ja men nu är det säkert kört liksom. Jag har typ en chans till på mig, sen kommer jag inte klara liksom. Men sen kom ju corona, och det är hemskt. Men, det gjorde att de här proven blev inställda, och jag behövde inte göra det. Så jäkla skönt. Vi fortsatte i processen och han Emil hjälpte då med att marknadsföra mig kan man säga. Så han marknadsför mig till massa skolor med min highlight-video, mitt CV och alla papper liksom. Och sen är det upp till skolan att höra av sig helt enkelt. Eventually. Och sen just det här med att signa med någon som kan hjälpa dig i själva resan. Alltså jag tycker det är sjukt viktigt. Alltså just här, om jag skulle ha gjort hela processen själv, för det kan man göra. Då skulle jag behöva liksom gör en massa research, alltså hur fixar man visum, hur tar man kontakt med en skola, vad finns det för skolor, för det finns typ så här 4000 olika college-skolor som du kan ansöka till. Och det Emil liksom har hjälpt mig med, det är just det här, ja, men han har ett kontaktnät om vi kan säga så, ett sjukt brett kontaktnät, han har varit med i gamet länge, han vet vad som gäller, han vet vad som funkar, han vet alltså alla stegen, exakt hur det funkar, han kan vara med och peppa en, hjälpa en, tänk på det här. Så ja, men han har varit till sjukt stor hjälp i alla fall, och det är ju verkligen något jag kan rekommendera. Ska du göra något liknande, ja, men hitta någon som kan hjälpa dig, en agentur eller en privatperson eller någon som har erfarenhet, eller du kanske har bott i USA eller bor i USA och du liksom, ja, men behöver hjälp. Fråga runt, ta hjälp och gör din egna research liksom. Och just Emil kan jag starkt rekommendera för han har hjälpt mig. Men sen just det här med skolan då, det var ju i princip bara att vänta när Emil marknadsförde mig med min video och allt det där. Att en skola skulle ta kontakt med mig, och det råkade bli så att 5 eller 6 skolor kontaktade mig och ville att jag skulle prata med dem. Man tar ett Skype-möte, man kollar liksom igenom skolan, vad som finns, faciliteter, hur många som bor där, staden och allting däremellan liksom. Och den första skolan som tog kontakt med mig var University of Dubuque. Jag fastnade väl i princip direkt för den, eller jag tyckte att den verkar jäkligt nice. Just i fotbollen så finns det ju, om det är 5 olika divisioner om man kan säga så. Det är division 1, 2, 3, NCAA och NJCAA, alltså något sånt där. Ja, men det finns 5 stycken i alla fall.
Och Dubuque var division 3. Och själva grejen med divisionerna i USA, alltså det är precis som i NHL. Du kan inte åka ur din division och du kan inte gå upp i division. Spelar du division 1, så spelar du i division 1 hela tiden. Och grejen med det är just, alltså framförallt har det med pengar att göra, såklart. Och sen har det ju också med storleken på skolan, staden och allting däremellan. Och grejen med det är att en toppskola i division 2 kan vara bättre än ett bottenlag i division 1. Vilket är att också ett bottenlag i division 2, där kan ett topplag i division 3 vara bättre än det. Så att oavsett vilken division du är i kan du få hög kvalitet. Och vi kollade mycket på Dubuque, kollade även på de andra såklart. Och det blev helt enkelt att jag signade för University of Dubuque. Vi kan slänga in en bild, kanske är typ här eller någonstans. Ja. Och har ni inte gått in och likat den bilden på Instagram, gör det. Min Instagram kommer finnas länkar här nere. Sen har vi en grabb bakom kameran, jag kan länka hans Instagram nere där också, så kan ni, ja men, få reda på vem det är helt enkelt. För det vore jättekonstigt om du kollar på det här men inte följer med på Instagram, det vore alltså helt sjukt. Men i alla fall, University of Dubuque, det ligger, om ni vet var Chicago ligger, ganska centralt, lite liksom norr om man kan säga så. Och lite till öst typ. I Iowa och 3 timmar väst om Chicago, där ligger Dubuque. Och det är 70 000 invånare i staden tror jag. Och på, alltså det heter University of Dubuque, men det är fortfarande ett college. Och det går cirka 2500 elever på skolan, vilket jag tycker är sjukt nice. För att går du på en sån här sjukt stor skola, då är det, blir det bara en i mängden. Det kan gå så här 40-50 000 elever där. Men här kan det bli ändå lite mer personligt. Och man kan ju känna att man, ja, man har ett community liksom. Och alltså faciliteterna, nivån, alltså jag är sjukt nöjd. Det kommer bli riktigt, riktigt bra. Och det framförallt Emil hjälpte mig med, det var ju stipendium. Du får ju alltså stipendium för att gå där. Skulle du betala allting själv, det skulle, jag tror det kostar så här 400 000 per år att gå där annars. Men då får du ett visst procentantal på hela, alltså beloppet. Så du kan få 60, 70, 50, 40 procent av liksom totalbeloppet, vilket är att det blir mycket billigare. Så det är helt enkelt där jag kommer hamna i augusti förmodligen. Och ja, 17 augusti börjar försäsongen. Och jag är bara, alltså jag är så sjukt taggad. Alltså, jag hoppas att det kommer bli galet bra. Man ska inte ha för höga förväntningar, för då är det lätt att man blir besviken. Men vad jag har kollat på, vad jag har sett, så känns det sjukt, sjukt bra. Och själva anledningen till att jag gör den här videon, det är inte för att skryta, utan det är mer för att jag vill inspirera er att såhär, gör det ni känner för. Alltså har ni en dröm eller har ni någonting ni vill göra, tveka inte på att göra det, utan gör det bara. Alltså tänk inte speciellt mycket. Såklart ska ni göra era research och sånt där om ni ska åka till USA, det är ett stort beslut. Men alltså istället för att bara tänka på allt dåligt som kan hända, försök tänka liksom såhär, vad är det värsta som kan hända, se det positiva, och skulle det skita sig, ja men då åker jag bara hem liksom. Så ja, om ni skulle vilja se kanske det jag sätter mig ner med er, kollar igenom, ja men University of Dubuque, där jag ska gå, ja men såhär, faciliteter, vart bor man, hur bor man, det kan jag ju säga direkt att första året kommer man bo i sån här korridor, ni vet, som man ser på alla filmer, så här dorm room tillsammans med en lagkamrat i laget, och du spelar ju för skolan, du spelar inte för ett lag, vilket jag, ja men det, jag tror det kommer bli sjukt nice. Och sen år 2, 3, 4 får du välja om du vill. Man kan hyra ett hus som ligger precis vid campus. Du kan hyra en lägenhet på campus. Du kan fortsätta bo i en sån här dorm, alltså en korridor. Och det är ju sjukt, alltså campuset är sjukt, sjukt stort. Och det finns ju allting där. Fotbollsplaner, inomhus fotbollsplan, gym, friidrottsarena, bla bla bla. Sjukt mycket. Och år 1 är ett så kallat basår där du läser alla olika ämnen. Matte, svenska, allt däremellan. 2, 3, 4 så får du inrikta dig på en major. Alltså någonting som du vill fördjupa dig i. Och förmodligen blir det väl någonting inom hälsa, för det är det jag brinner för. Eller någonting inom ekonomi, för det är någonting som jag har läst nu i 3 år. Men jag hoppas i alla fall att
den här videon gav dig någonting. Och skriv som sagt en kommentar om du skulle vilja se när jag sätter mig ner och tittar igenom hela universitetet i sig. Du får som vanligt inte glömma att lägga en like, skriva en nice kommentar och dela efter den här videon på dina sociala medier. Det skulle göra mig sjukt, sjukt glad. Sen får ni ha det så jäkla bra så länge då. Ha det bra, hej!